Så där, jag ska ange lösningen till det här ekvationssystemet. Och Lösningen till ekvationssystemet är skärningspunkten mellan de här båda linjerna. Och Jag skriver då svar. Och så skriver jag det här som jag gör när jag skriver lösningar till ekvationssystem. Jag skriver vad x-värdet är när de här båda skär varandra. Och x-värdet är 2. Och under så skriver jag y-värdet. Och y-värdet är minus 2. Så lösningen till ekvationssystemet ser ut så där.